Ja, grymt gig. Tack. Jag har swishat. Ja, bästa. Vi ses. Det är bra. Ha det gott. Du har bara skickat halva. Vad är det här? Jag har inte sålt lika mycket öl idag som förra gången, eller gången innan det. Men vänta nu, jag gjorde ett gig som du bokade mig för. Ja, men vill du att jag ska gå i konkurs bara för att du ska få spela? Men du får ju faktiskt gratis exponering av att spela här. Folk går hem och streamar din musik, det är skitbra för dig. Hej Karin. Varsågod och sitt. Jag kan stå. Ja, som du säkert förstår så har vi samlat här för att prata om det här. Dörren till mitt kontor är helt nerklottrad och att någon har skurit sönder däcken på min bil för att du har spridit en jävla massa lögner. Nu måste vi börja med att prata om det här. Jag kommer anmäla henne för förtal. Jaha, gör det. Så jag har haft sex med många kvinnor och det är yngre tjejer också. Jag tycker om det och det står jag för. Det är ingen som är intresserad av ditt privata CV. Håkan, vi kanske ska ta... Det har varit under samtycke. Ja, är du säker på det? Det har varit under samtycke. Alla har varit över 18. Nu har jag dig, din jävla fitta. Vad fan gör du här? Va? Nu ska du fan ut. Nu går jag till prefekten. Gör det, så kanske jag kan berätta om de här bilderna som du har i din låda. Som jag tror att du har fotat på soffan, va? Stick. Passar jävligt noga, Karin. Vad gör ni här? Hej. Hej, vi har varit på visningen. Visningen? Ja, men just det. Västerbergs hus i salu. Ja, vi tänkte faktiskt lägga ett bud. Vi ville bara kolla båtplatsen först. För det är väl ett servitut här nere, va? Ja. Det är ju mycket pengar för oss. Ja, men jag vet, det är inte klokt. Hej förresten. Hej. Hej. Åsa. Teresa. Hej. Mattias. Trevligt. Och det där är våra två delningar där. Jaha, men gud vad roligt. Jag har en son som är i samma ålder. Och Karo har en dotter som ser ut att vara lika gammal. Ja, vad kul. Det är ju perfekt. Ja. Och båtplatsen är kanon. Det här är ju jättebra, älskling. Och jag tror att det är den där bojen och de ringarna som hör till den här båtplatsen. Eller hur, Karo? Det är ju perfekt och det är ju stadig brygga. Ja, den är stadig. Det är jag som har låtit bygga den. Ja. Jaha. Ja, för mina pengar. Ja, det var trevligt att träffas. Verkligen. Ja, men detsamma, detsamma. Hoppas vi ses igen. Ja, verkligen. Jag håller tummarna. Tack. Lycka till. Hej då. Hej då. Hej. Hej då.